Stockholmshuset. För du mig vetligt är det första gången du medverkar i ett lördagsprogram av den här typen. Ja, det är det. När vi nu har glädjen att ha dig här så vore vi väldigt glada om du ville sjunga en sång, vill du det? Jo då, jag ska komma en svensk sång till hals av Gustav Nordqvist. Tack ska du ha.